Ja, då får ni alla vara välkomna till den första lektionen i Harry Potter-kunskap A med mig som lärare, professor Malty. Den här kursen kommer gå ut på att lära sig allt om Harry Potter och det som står mellan raderna. Jag tänkte att innan vi börjar gå in på lektionen så ska vi gå igenom betygskriterierna. Jag vill bara säga att jag tolererar inget fusk, nej, inte heller smör och liksom där försöka fjäska för läraren för att få bra betyg, men lite kladdkaka ibland, det ser jag i och för sig inte nej till. Men ni ska inte tro att det ger bättre betyg, nej nej. Men grädde är också gott till. Ja. God kladdkaka ska det vara. Sån här en riktig kladdkaka. Alltså ni vet ju kladdkaka är bra. Då har vi det avklarat. Ja, betygskriterier. Det är mycket viktigt att man är aktiv på lektionerna. Ställer mycket frågor och svarar på frågor. Och ser till att man får en riktigt bra utbildning under kursen. Det skulle vara ganska värdelöst att ha en kurs där ingen lär sig någonting. Så därför tänkte jag att vi ska lära oss upp i allt möjligt som vi vill lära oss. Ja, alltså betygskriterier. Vi går igenom det mellan kursens gång, tyckte jag. För att sitta här nu och babbla, det kommer bara göra er förvirrad. Och sen lär ni er ingenting av det viktiga som vi ska lära. Allt ni kommer komma ihåg är betygskriterierna. Okej, ska vi börja då med att... Ja, vi tar en enkel fråga. Kan någon berätta för mig om Harry Potter? Ja, du där i första raden. Vad säger en hjälte. Ser att Harry Potter är en hjälte. Har ett R för att han överlevde en farlig förbannelse. Alltså det här är en missuppfattning som tyvärr många har. Gillar du Gryffindor? Ja. Jag borde inte fråga, jag borde förstått det. Men en gång jag ser det på dina ögon. Ja. Nej, Harry Potter är ingen hjälte. Han är en jobbig typ. Och det här R till pannan. Alltså var det någon som ens såg honom överleva den där förbannelsen? Man vet att huset förstördes. Och man vet att hans föräldrar dog av förbannelsen. Det är det inga som helst tvivel om. Men han, varför skulle han överleva? Alltså Lord Voldemort. Han är en stor och mäktig trollkarl. Varför skulle han stoppas av en baby? Vad säger du där längst? Kärleksband från mamma. Nej men, alltså det är ju bara... Ni har sett för många filmer nu igen. Alltså när ska ni ta och läsa? En bok lär man sig av. Filmer lär man sig inte av. Dokumentärer, ja... Kanske. Kanske historiska filmer också, om de är historiskt korrekta, vilket faktiskt många filmer inte är idag. Men nu har vi seglat ut här på ämnet, tillbaka till Harry Potter. Han har ju det här ärret. Det kan han ju ha fått av att han ramlade. Alltså, en baby. De har inte så, liksom, de kan för det första säkert inte gå speciellt bra, de är väldigt klumpiga. Alltså, antagligen ramlade han. Då kan han ha fått ärret. Den här klumpigheten är ju sånt som babysar växer ifrån sen, men Harry Potter har ju inte gjort det än så länge. Man kan ju alltid hoppas, men jag skulle inte hoppas för mycket om jag var ni. Men vad säger du där nu där i mitten? Att huvudpersonen alltid ska vara hjälten? Varför ska han vara hjälten? Alltså Albert, gör han någonting som är riktigt hjältemodigt? Han kastar sig bara in i massa situationer han egentligen inte klarar av. Sen får han massa hjälp och därför klarar han av det. Alltså, borde inte det vara fusk? Fick Achilles någon hjälp när han tog Trojas stränder? Nej, egentligen inte mer än av sina soldater. Fick... Ja... Alltså, det går inte att säga att han är en hjälte när han får massa hjälp från Hermione, Ron, Dumbledore och lite onda snubbar som låtsas vara hans vänner. Eller vilka mer han får hjälp av? Ja, Sirius som han kastade in i döden, likt den egoistiska typ han... Gud, jag hatar honom. Åh, oh, jag blir så arg. Okej, vänta, det var ingen... Förlåt, jag... seglade bort från ämnet. Jag är just trots allt en opartisk lärare, så jag ska inte ta mina känslor överhand. Jag ska stå här nu och berätta för er att Harry Potter är en idiot. Okej, han är ingen idiot. Han är bara lite osmart. Han borde kanske inte vara i Gryffindor. Alltså, folk tror att Gryffindor är bra elever med. Att Slytherin är de onda. Att Ravenclaw är de smarta och att Hufflepuff är de där mellantinget där folk som inte har tillräckligt mycket karaktär för att passa in någon annanstans hamnar. För det är faktiskt så. Men det är ni upprörda nu. Tycker ni att jag är elak? Nej, jag är inte elak. Jag är ärlig. Jag är opartisk och ärlig. Jag måste berätta sanningen för er. Annars lär ni ingenting i den här Harry Potter-kunskapen. Och det är väl det ni är här för. Ja, jag trodde väl det. Nu tycker jag att vi lämnar det här ämnet. Ni vet inte riktigt hur... Jag tror ni är inte riktigt mogna ännu för att ta in elevhemsstatistiken här. Vad vill ni prata om? Något måste ni faktiskt vilja prata om. Tycker ni inte att jag är en bra lärare? Alltså jag är en jättebra lärare. Nu blir jag sårad. Djupt sårad. Jag har ju lärt er massa bra saker redan här. Nu kommer jag en fråga om någonting. Jag kan berätta allt.
Det är faktiskt viktigt att man låter eleverna vara med i kursen när man ska lära ut. Annars kan de känna sig förbisatta och kränkta. Något som jag absolut inte, jag skulle aldrig kränka någon. Jag är faktiskt en väldigt vänlig människa. Men ja, oj, det ser ut som lektionen håller på att ta slut här, så jag tänkte bara avsluta med att ni ska ta med det här hem. När ni ska tänka på när ni säger att Gryffindor är hjältar och att Harry Potter är den största hjälten av alla. Att ni ska lyssna på Mufasa, Simbas pappa från Lejonkungen, som säger att vara modig betyder inte att man söker efter faran. Och det tycker jag är ett intelligent citat. Ni borde lyssna mer på det när ni säger att Harry Potter är en hjälte igen. Och till nästa gång som läxa blir att skriva en 3 fots uppsats om varför Severus Snape är snyggast i världen. Tack för idag alla elever. Vi ses nästa vecka igen på den andra lektionen i Harry Potter-kunskap.